Hallå? Hallå? Funkar det eller? Ja, det funkar bra. Nu kör vi eller? Ja. Ringa på då. Hon är inte hemma. Ja, hallå? Ja, hallå. Ja. Vi kommer från... vi är här... Jo, hej som jag sa. Det var vi som ringde förut. Och... Ja, kom in då. Ja, tack. Jag går och byter av mig. Vill du ha kaffe eller? Nej tack, det är bra. Jo, jag tänkte undra om det är möjligtvis efter intervjun skulle kunna finnas möjlighet att höra lite, eller? Mm. Nej? Det är inte det så? Ja, gärna. Jag har ju min studio här uppe så att om du vill så kan jag ge dig lite smakprov. Gärna. Som var den gången då. Vore jättebra. Det är ju lite äldre låt alltså. Men nu, då kör vi. Vilka egenskaper är det du tror det som har gjort att du har kommit så långt som du har gjort? Envishet är klart. Jag är ju väldigt envis och trägen och ger ju aldrig, har aldrig gett upp. Jag har gått vidare och kämpat även om det har varit lite tufft ibland. Och sen blev det Amerika? Ja, kan du tänka dig att det blev det. Efter alla dessa år som jag längtade. Och sen kom de svåra åren. Hur gjorde du för att ta dig igenom dem? Familjen har ju alltid stöttat mig och det, tack vare det och familjen och anhöriga och så gick det ju vägen så jag klarade mig. Men det var svårt. Ja. Ser du några nya talanger som har visat tecken på att gå i dina fotspår? Ja, det gör jag faktiskt. Det finns väldigt många duktiga ungdomar som försöker nu men de har ju lite svårare att nå ut nu, det har de. Slutligen då, tror du vi skulle kunna få höra ett smakprov från vad du håller på med? Ja, vi kan gå upp så får du höra. Ja, jag brukar alltid börja med, när jag är ute och spelar då, så brukar jag börja med en liten käck sak som heter Trummare 3. Trummare 3, dra dig från Trummare 3, dra dig från skulle kunna få höra adress Rosenhill. Varje gång när du känner dig ensam och vill och du angrips av historiens grova basil ska du ge